Honung kan jäsa om vattenhalten och lagringstemperaturen är hög eller om honungen exponeras för fuktig rumsluft. När biodlare skördar honung kontrolleras vattenhalten med hjälp av en refraktometer. Honung som jäser bildar små luftbubblor och luktar jäst. Här har vi en burk som skiktat sig och som tydligt visar att den börjar jäsa. Och man kan känna det på doften. Man kan försöka stoppa jäsningen genom att ställa honungsburken i kylskåp. Jäst honung är inte oätlig. En del gillar till och med den jästa, lite spritsiga smaken. Den får dock inte kallas honung utan ska betraktas som bagerihonung. Bagerihonung är utmärkt att använda till matlagning och bakning.